Då säger jag hej och välkomna till vårt seminarium om den sociala skulden idag. Jag heter Simon Wing och är chefsekonom på kansliet. Jag tänkte ta igenom den här timmen och introducera de som faktiskt kan någonting om den här frågan. Och det innebär att vi kommer få en presentation av min kollega Fredrik som har skrivit en rapport om den sociala skulden. Och sen så kommer vi få en kommentar av Maja Fjärstad som är den statssekreterare som förmodligen haft den tyngsta portföljen de sista åren och den viktigaste som statssekreterare på Lena Hallengrens socialdepartement. Maja är på väg in så jag kommer strax hälsa henne välkommen. Vi kommer sedan avsluta med ett kort samtal där jag gärna ser att man, om man har frågor till oss, till Fredrik eller till Maja, eller ja, till mig då, vem som nu skulle ha det, så får man gärna skriva dem i chatten så ska vi försöka ta med dem och prata om dem vidare. Men vi har visat en kongressfilm, för det här är ju ett kongressseminarium. Och kongressen, det är vår organisation, det är kanske det finaste vi har i organisationen. Och det finaste vi har, bland det finaste vi har i vårt samhälle, är vår gemensamma välfärd. Så jag ska försöka sätta det här seminariet i sammanhang. Och då tänkte jag först visa en graf här. Men då sa mina kollegor stopp. Det är för tråkigt. Så jag tänkte bara försöka berätta om det spöke som går genom den offentliga sektorn i Sverige. Om man ser på de offentliga utgifterna över tid så ser vi att på 20-30 år så har andelen som vi lägger på offentlig konsumtion minskat med flera procentenheter. Det vill säga det vi lägger på välfärd och på offentliga verksamheter har minskat över tid. Och det här sker samtidigt som vi har inga politiska beslut på att faktiskt minska välfärdsåtagandet. Och några procent kan tyckas som små, som en liten summa, men varje procent är ju många miljarder. Så det här är en ganska stor förändring i Sverige. Och det här sker samtidigt som behoven har ökat. För vi har haft ett stort flyktingmottagande. Vi har en högre andel unga och äldre i befolkningen. Och trots detta så ligger den kommunala konsumtionen stilla, det vill säga där vi har huvudsakliga välfärden. Och de andra utgifterna har minskat över tid. Och frågan är vad som händer då? Och det vi ser är att våra medlemmar, de larmar. Många av som lyssnar idag och många som har svarat på det. Den stora enkät som Fredrik ska prata mer om larmar om att man får mer att göra med mindre resurser, sämre förutsättningar. Och det som händer också är att medborgare i kommuner har blivit allt mindre nöjda med den välfärd de får. Det gäller för alla välfärdsverksamheter, men i synnerhet äldreomsorg. Där är det fler missnöjda idag än nöjda. De har gått om varandra. Det här handlar ju inte om att det handlar inte om att man gör ett dåligt jobb, utan det handlar om att man inte har förutsättningar att göra ett bra jobb. Och det är det vi ser i våra enkätsvar här. Vi får inte tillräckligt förutsättningar för att göra det här jobbet. Och det som händer då är att folk tappar tilliten. Det sociala kontraktet utlovar inte längre, ger inte längre det utlovade. Och då förlorar man medborgarnas tillit. Så då frågan är, vad har det här med den sociala skulden att göra? Som Fredrik strax ska prata om. Jo, för det första ser vi att det sociala skyddet är bland det dyraste vi har i välfärden. Så att det är också där man börjar knapra först. Så vi ser här under 2021, så trots de miljarder som kommunerna fick i fjol, så har de allra flesta sparat på bland annat då social verksamhet. Ofta genom att kalla det för effektiviseringar eller genom att ersätta medarbetare med algoritmer som vi pratade om förra veckan. Och för det andra har ju pandemin förstärkt skillnaderna mellan människor. Man försöker skilja mellan människor som med lätthet kan gå till jobbet, jobba på distans och de som inte kan det, eller vars jobb blir lidande då. Men också skillnader mellan de som kanske hade sociala problem innan och de som inte har det, eller inte hade det. Och jag läste tidningen häromdagen bara, om man kollar resursstyrka, så skillnaden mellan de som har fått andelen vaccinerade, man 70-plussare här i Stockholm, är jättestor. Bara beroende på var man bor någonstans. Att det vill säga hur mycket resurser man har. Så att det här är någonting som sliter isär samhället. Så att, för att knyta ihop den här säcken då. Vi har välfärden för att den är bra i sig. Att vi tycker att den är bra och den behövs. Men också för att vi ser att om man sparar nu så blir det dyrare på sikt.
Så därför menar vi då som förbund att vi måste faktiskt vara beredda att betala vad det här kostar. I synnerhet när vi nu ska tillbaka till normalitet efter pandemin. För annars kommer det sociala kontraktet att brytas mellan medborgare och samhälle. Och det är det här vårt fokusområde då handlar om, uppdrag och välfärd. Och då hade vi förra veckan ett algoritmseminarium som vi gärna får se i efterhand. Det ligger kvar uppe. Vi har det här seminariet idag om sociala skulden. Vi kommer att ha det som tema för kongressen den kommande helgen. Och jag vill också göra reklam för en liten bok som vi kommer att släppa under året. Som är en antologi med många olika bidrag som jag sitter och jobbar med den nu. Den är väldigt bra och det är väldigt tunga namn i den. Som beskriver var är vi och vart vi vill någonstans. Och med det tänkte jag lämna över till dig, Fredrik. Att berätta om den rapport som du har gjort. Sådär. Så, ja. Vi har ju, som Simon pratade om, bett er medlemmar fylla i en enkät. Och den här rapporten bygger på svar från 3600 av er. Det här handlar ju om socialtjänstens verksamhet exklusive äldreomsorgen. Och jag kommer att gå igenom tre områden i det här som är kopplade till pandemin och den sociala skulden. För det är tre frågor vi ser det här beror på om hur det har påverkat. Dels så handlar det om, antalet sociala problem ökat? Den andra frågan är, ja, är det lika lätt eller svårt för socialtjänsten att upptäcka den här problematiken? Eller har det blivit svårare under pandemin? Och den tredje delen handlar om effektivitetsfrågor. Alltså, har socialtjänsten under pandemin kunnat jobba lika effektivt som man har gjort innan? Så. Men vi ska börja prata om de sociala problemen. Vi har då ställt en fråga till medlemmarna om att bedömer du utifrån din professionella erfarenhet att pandemin hittills har inneburit mer sociala problem som våld, missbruk, psykisk ohälsa eller social oro? Alltså att man har brukare och i samhället i stort där det här har ökat. Och där är det 72% som säger att ja, man bedömer att det här har ökat. Medan 11% upplever att det inte har ökat, 17% att de inte vet. Och sen ställde vi också en fråga till de som ansåg att det hade ökat för att få reda på vad är det de ser som har ökat. Och det absolut vanligaste var social oro eller psykisk ohälsa som det som ökar mest. Men även våld, nära relationer och missbruk, stora grupper som anser har ökat. Och hur stämmer då de här resultaten från enkätsvaren med vad andra har sett? Och ja, man kan nog säga att de stämmer väldigt väl överens med de rapporter som har kommit hittills. Barnombudsmannen har tittat på hur det här har påverkat barnen. Och framförallt så kan ju de se negativ påverkan på barn som bor i utsatta områden, trångboddhet, där det redan finns social problematik, att det drabbar de barnen hårdare än övriga barn i samhället. Man pekar också på att personalfrånvaron i skolan har ökat, vilket också har gjort att stödet för barnen blir sämre och kvaliteten på undervisningen också blir sämre, även för de som har haft undervisning i skolan. BRIS har ju haft en uppmärksammad rapport där man har visat att andelen telefonsamtal in till dem har ökat kraftigt, och de pekar ju på en ökad oro för ångest och nedstämdhet, familjekonflikter och fysiskt och psykiskt våld som de kan se i de samtal de har haft. Vård- och omsorgsanalys har kommit med en rapport där man går igenom
situationen för individ- och familjeomsorgen. De som har blivit intervjuade av vård- och omsorgsanalys pekar på ungefär samma faktorer som svaren i vår enkät. Länsstyrelserna har tittat på den här frågan och pekar på förändrade missbruksmönster och att mer isolering hos individer. Och också på ökad arbetslöshet, att det är en viktig faktor i det här. Vilket Arbetsförmedlingen också självklart har pekat på, att både vanliga arbetslösheten men också långtidsarbetslösheten har ökat under den här perioden. Så att man kan säga att det sammantaget så ger det en rätt samstämmig bild av att vi har social problematik som sannolikt har ökat i samhället. Det man kan se som pekar åt det andra hållet är egentligen Socialstyrelsen har tittat på mängden ekonomisk bistånd som inte har gått upp särskilt mycket under den perioden de har tittat. Men Socialstyrelsen själva pekar på att det här sannolikt har att göra med att det finns en fördröjningsprocess i det här. Att många som blir arbetslösa kommer inte att söka ekonomiskt bistånd direkt, utan man har en del kapital. Och, ja, det tar några månader innan man landar hos socialtjänsten för att söka ekonomiskt bistånd. Den andra delen vi ska prata om gäller minskade möjligheter att upptäcka sociala problem. Så om vi byter bild. Ja, där. Så, vad bra. Så har vi frågat om pandemin har gjort det svårare att upptäcka psykisk ohälsa eller sociala problem som våld och missbruk. 58% upplever att ja, det har blivit svårare för dem att upptäcka det här. Antingen själva eller då samarbetspartner som sköter anmälningsdelen. 9% säger att nej, det har inte blivit svårare. Och en tredjedel ungefär är osäkra på hur det är. Så. Och även här så kan man ju se att det är rätt rimligt, de här resultaten. Många verksamheter har ju gått över till att digitalisera stora delar av verksamheten fort. Och det innebär att man träffar klienterna i mycket mindre grad fysiskt. Man använder sig av videomöten, telefonsamtal, promenadmöten. Ja, det är visserligen, men då är man utomhus. Och vi har haft flera som har beskrivit att man ser inte blåmärken på skärmen. Man känner inte om någon luktar alkohol eller på det sättet beter sig på något annat sätt som verkar märkligt. Men det blir ett filter för att upptäcka att något inte står rätt till. Så det som pekar åt andra hållet i det här fallet, det är att om vad gäller orosanmälningar. Vi har ställt frågan om man anser att antalet orosanmälningar har ökat eller minskat. Och 4 av 10 anser att de har ökat. Trots att det kanske är svårare att upptäcka det här. Och knappt 1 av 10 uppger att de har minskat och 3 av 10 att antalet är oförändrat. Socialstyrelsen har också gjort en undersökning på det här området och kommit fram till att ja, det stämmer att det har gått upp lite grann under den första delen av pandemin. Socialstyrelsen själva resonerar runt det här att det sannolikt inte har med pandemin att göra. För antalet orosanmälningar har ju gått upp stadigt under ett antal år. Så att det följer en trend så. Men ja, här finns det en osäkerhet kan man ju säga. Det tredje området, nu ska vi se, handlar om minskad förmåga inom socialtjänsten att hantera sociala problem. Alltså har det väl kommit till känna på hur bra har socialtjänsten varit under pandemin att hantera det som har kommit in och som man har till uppgift att hantera.
Och här har vi kunnat se i svaren att det finns en ganska stor skillnad mellan de som har jobbat hemifrån och de som har jobbat på arbetsplatsen. De som har jobbat heltid på arbetsplatserna beskriver en ansträngd arbetssituation. Där framförallt det har varit stor sjukfrånvaro i arbetsgrupperna. Många har vabbat, minsta förkylning har man varit hemma. Det har blivit mer jobb för dem som har varit kvar på arbetsplatsen. Men man har också haft brukare och klienter som man upplever har blivit oroliga och att det har skett mycket då, att man inte vågar komma till kontoret eller komma till de insatser man har. Medan den gruppen som har jobbat helt eller delvis hemifrån är uppgifterna lite mer splittrade. Men ganska många pratar om att ja, det har blivit lite lugnare för dem. De har haft mer tid att handlägga ärenden. De har inte haft så många kollegor som har varit sjukskrivna, utan man har kunnat jobba även med milda symptom. Så här finns det uppenbarligen en skillnad. Så. Men tittar man på vad de menar har påverkat mycket, så en stor del är de här färre fysiska klientkontakter. Och det pekar båda de här grupperna på att man har haft. Även om man har jobbat på kontoret så har man träffat klienterna mindre. Och det menar man då påverkar allt ifrån upptäckt till möjlighet att utreda och även vad gäller insats och uppföljning. Alltså det här påverkar hela kedjan inom socialtjänstens arbete, att man har färre kontakter än vanligt. Det näst vanligaste man tar upp är problem med samverkan. Här är det många som dels säger att många samverkansmöten har helt ställts in. Man har samverkanspartner som inte har velat deltagit. Och man påpekar också att samverkansmöten digitalt är oftast inte optimalt. Det är många personer inblandade och man ska binda ihop ett sådant möte med en brukare som kanske har svårt för det där sammanhanget. Så det här menar man att kvaliteten på de möten som man blir av har också blivit betydligt mycket sämre. Den tredje delen handlar om förebyggande uppsökande arbete. Här är det väldigt många som har uppgett att man helt enkelt inte bedriver uppsökande verksamhet eller inte har gjort under pandemiperioden. Man har helt enkelt lagt ner den verksamheten. Och mycket av uppsökande verksamhet är ju också sånt som sker i öppna verksamheter, på skolor, ute i det sociala, där människor träffas. Så. Och det är klart att det är ju mycket svårare. Något som också blir betydligt mycket sämre handlar om introduktion av nyanställda på arbetsplatserna. Vilket också egentligen säger sig ganska själv när man tänker efter. Att jobbar man hemifrån så kommer det bli mycket svårare att som nyanställd introducera det yrket. Och många har uppgett att man känner sig övergiven och lite ensammare. Och kopplat till det är också kompetensutveckling är någonting som har stått tillbaka under den här perioden. Så det är de tre områden som man kan se som vi har tittat på. Alltså ökar den sociala problematiken, har det blivit svårare att upptäcka det, och när vi väl ska hjälpa individer, hur klarar man av det? Vi ser farhågor på alla de här tre områdena. Och förbundet har fyra områden som vi tänker att det är viktigt att man tittar på framöver och gör någonting åt. Ett utav de områdena handlar om tillräckliga resurser. Vi ser att det är sannolikt att man under pandemin har lagt på sig en social skuld ute i Sverige. De problemen kommer socialtjänsten behöva hantera. Till det kommer det sannolikt att krävas resurser. Simon pratade ju om i början här att det vi ser är att socialtjänsten får ett kraftigt sparbeting fastän man har fått väldigt mycket resurser under det senaste året. Det här blir vi oroliga för.
du läsa det du bara, eftersom det föll bort lite där, ja. Så att du kunde läsa det du de stod i rutorna. Ja, precis. Det är citat egentligen från den förra punkten. Vi kan ju gå tillbaka till. Många sjuka, vabbande kollegor, ökad arbetsbelastning på de som är i tjänst, svårare i samverkan, många inställda möten som sedan kräver ny tid i almanackan. Svårare att utföra ett kvalificerat socialt arbete då vi inte kan möta våra klienter på samma sätt som tidigare. Färre förebyggande insatser, vilket i senare skede leder till dyrare och akuta insatser såsom placeringar. Ja. Den andra delen i det här är ju kopplat till den första. Där man ju, sen den här socialtjänstlagen i alla fall kom till, så har man ju i varje lågkonjunktur och i varje kris kunnat se att när resurserna börjar tryta och behoven öka, då är det de förebyggande och tidiga insatserna som man slutar utföra. Man prioriterar det som lagstiftningen pekar på är ett tvång. Man helt enkelt går på individinsatser. Så det här gör ju att man bygger ju upp problem. Man tar inte tag i dem tidigt. Det blir, som i ett av citaten där, dyrare och svårare insatser senare. Här anser förbundet att utredningen Framtidens socialtjänst la ett förslag om att socialtjänsten ska ha ett förebyggande perspektiv. Det här är ett förslag som utredningen la därför att man inte fick lägga några kostnadsdrivande förslag. Det här kommer ju sannolikt inte att räcka. När budgeten trycker på så kommer man ändå stryka på de förebyggande insatserna. Här menar vi att ska man kunna skydda det förebyggande arbetet som vi vet är det mest effektiva mot att trängas bort av andra typer av insatser, så måste det också få ett lagstadgat skydd på samma sätt som individuella insatser. Alltså att socialtjänsten ska jobba förebyggande. Den tredje saken som är oerhört tydlig under den här pandemin är ju att statistiken på det här området, den officiella statistiken på socialtjänstområdet, är bristfällig. Ingen vet egentligen vad som har hänt i socialtjänsten under det här året. Här behöver socialtjänsten få bättre möjligheter att kartlägga sin verksamhet. Och det är också ett instrument för politiken att se vad det är som händer inom den här faktorn, eller inom den här sektorn. Den fjärde, viktigt att kunna komma ikapp med utvecklingsarbeten som har blivit ståendes still under det här året. Och kliva ikapp där. Ja, det var det lilla. Tack så mycket, Fredrik. Och jag menar, det är många i den här enkäten som har berättat om den digitala, att man har gått över till digitalt arbete mycket. Och jag kan bara tänka mig vilken utmaning det är. Vi hade lite tekniska problem här i början, hoppas ingen märkte det, men pulsen i studion var väldigt hög och vi ber om ursäkt för det. Och även att några av bilderna var lite snea. Men nu har vi statssekreterare Fjärstad här med oss och jag lämnar över ordet till dig. Välkommen. Stort tack Simon och Fredrik. Tack för den här jättespännande rapporten som jag fick möjlighet att ta del av. Jag är statssekreterare för Lena Hallengren med ansvar för folkhälsa och sjukvård och har arbetat huvudsakligen med smittskydd och pandemifrågor under det senaste året. Men jag tänker att det gör mig särskilt glad att få vara inbjuden till SSR eftersom SSRs medlemmar har varit en sån oerhört ryggrad under hela den här krisen. Att vi har lyckats upprätthålla så många samhällsfunktioner, att vi har kunnat upprätthålla de sociala skyddsnäten, vår välfärd, beror ju på att vi har så pass många duktiga medarbetare i socialtjänsten. Så jag vill också passa på faktiskt och regeringens vägnar att uttrycka vårt största tack till SSRs medlemmar. Jag vill också göra några reflektioner kring välfärden och vad den har betytt under den här pandemikrisen.
Dels har den ju, tycker jag, just visat hur beroende vi är av kompetenta medarbetare i välfärden, både i social omsorg och i hälso- och sjukvård. Men jag tror också att det har gjort att vi på vissa sätt har klarat av pandemikrisen relativt bra, på vissa sätt har vi klarat av den sämre, tror jag. Och många av de saker som oroar just nu har ju att göra med ojämlikhet, som jag tänker både du Fredrik och du Simon var inne på. Och jag tror också att vi behöver ta de varningssignalerna på allvar, att vi ser en ökande ojämlikhet, och vi ser faktiskt också att den välfärd som ju för mig varit verkligen en successfaktor under den här krisen också är under attack från olika politiska håll, men också från globala håll. Och jag tänker att det finns en väldigt stor förväntan på trygghet från medborgarna, inte minst efter den här krisen. Vi vill att vården ska finnas där, vi vill att det ska finnas sociala skyddsnät. Jag tänker att vi ganska tidigt i krisen i Sverige hade rekommendationen att stanna hemma där du är sjuk. Många andra länder hade den rekommendationen väldigt sent. För oss känns det självklart. Men har man inte någon typ av socialförsäkringar så är det inte särskilt lätt att vara hemma när man är sjuk. Och det här är kanske en av de absolut mest effektiva åtgärderna. Det kan verka self-evident, men det är det faktiskt inte. Men vi ser en oroande utveckling där klyftorna i folkhälsa växer. Vi har haft en förbättrad folkhälsa under många decennier, men den här förbättringen har avstannat. Vi ser exempelvis att medellivslängden för arbetarkvinnor inte längre ökar. Många bor trångt, många har osäkra anställningar, något som också påverkar hälsan. Du Simon var inne på det i början, kring hur vaccination också är extremt beroende av socioekonomi. Vi såg i den här rapporten som kom förra veckan att exempelvis om man är född i Afrika så är det hälften så sannolikt att man blivit vaccinerad som om man är född i Sverige. Här är fruktansvärda siffror, och det pekar just på de klyftor som motarbetar folkhälsan. Ibland kan man ju också se att det är någonstans en ödesironi att vi pratar ofta om att covid drabbar äldre och drabbar riskgrupper mycket hårdare. Men att vara riskgrupp är ju inte något slumpmässigt, utan riskgruppsfaktorer är ju väldigt kopplade till socioekonomi. Övervikt, allmän ohälsa, högt blodtryck, diabetes är ju sjukdomar som också beror på socioekonomi. Och det här viruset har slagit hårdast mot arbetare, hårdast mot människor med låga inkomster, hårdast mot personer med utländsk bakgrund och också med personer med allmänt nedsatt hälsa. Och det här ska vi komma ihåg, det här är ju klyftor som inte beror på enskildas livsval, utan de beror på strukturer. Och de här strukturerna är ju, för mig som socialdemokrat, anledningen till att jag är socialdemokrat, att vi vill förändra de här strukturerna. Men jag tycker också att klassperspektivet eller jämlikhetsperspektivet har varit vägledande för oss när vi tittar på vilka åtgärder vi velat vidta under pandemin. Dels det här att hålla skolorna öppna. Jag tänker att SSRs medlemmar ser ju ofta de väldigt skrämmande effekter som stängda skolor kan ha. Att vara instängd i en dysfunktionell familj. Vi ser ju att barn från utsatta familjer drabbas absolut hårdast när skolorna stänger. Här är ett väldigt tydligt globalt mönster. Både faktiskt i att halka efter i kunskap, men också faktiskt för att inte fångas upp av det sociala skyddsnätet. Karensdagen, som jag redan nämnt, också en otroligt viktig jämlikhetsinsats. Om vi ska ha möjligheter att vara hemma när man är sjuk, så måste det finnas möjligheter faktiskt att göra det. Och det kan vara en karensdag eller inte kan vara skillnaden på om man kan betala hyran. Att höja A-kassan var också ett sånt viktig insats, samt förstås att försöka understödja företag så att de inte gått omkull under den här krisen. Tycker jag ändå vi kan kosta på oss att konstatera att trots att vi är mitt inne i den värsta ekonomiska krisen sedan andra världskriget, så är det faktiskt fler som arbetar idag än när vi hade en annan politisk majoritet som styrde 2014. Men hur ska vi ta oss ur krisen då? Ja, det här handlar ju väldigt mycket, tycker jag, om att satsa på välfärden. Och jag tror också att vi behöver fortsätta stå upp för vår generella välfärd. Vi behöver fortsätta satsa på omsorg och sjukvård. Om vi tittar bara på äldreomsorgen exempelvis, så har regeringen avsatt 4 miljarder kronor varje år. Vi har gått vidare med att skydda yrkestiteln undersköterska. Proposition läggs nu. Vi har börjat ta fram en särskild äldreomsorgslag. Vi har dragit igång det vi kallar för äldreomsorgslyftet ihop med SKR och Kommunal. 10 000 anställda som får chansen att utbilda sig till undersköterska på arbetstid. Vi vill också nämna insatser
mot förstås mäns våld mot kvinnor, 109 miljoner kronor per år. De förebyggande frågorna som du, Fredrik, lyfter tycker jag är otroligt angelägna. Jag tycker att vi behöver vara uppriktiga kring att förebyggande arbetet inte har funkat historiskt. De har ofta fått stå tillbaka förebyggande insatser för akuta insatser. Det här var ett problem långt innan pandemin. Och jag tror också, precis som du, Fredrik, att lagstiftning är lösningen här. Lagstiftningen behöver ge en bättre vägledning om kommunens ansvar för förebyggande arbete. Hållbar socialtjänst har precis varit ute på remiss. Den har skarpa lagförslag. Som en kort kommentar bara, så är ju, även om alla utredningar har direktiven att inte ge kostnadsdrivande förslag, men det är så förstås en regering fritt att lägga sådana förslag ändå, så att säga. Om vi tittar på kommunerna, tänker att du lyfter också, Fredrik, risken för besparingar i socialtjänsten. Jag tar det väldigt allvarligt på det du beskriver. Vi har ju beslutat om historiskt stora tillskott till kommunsektorn, 26 miljarder kronor i generella statsbidrag och 12,5 miljarder i permanent tillskott. Vi ser ju ett mycket starkt ekonomiskt resultat i sektorn under 2020. Och jag förutsätter faktiskt att kommunerna använder de överskotten för att investera i social omsorg och välfärd och inte till skattesänkningar. Och här hoppas jag också att vi får ett starkt politiskt ansvarsutkrävande för de regioner och kommuner som tar välfärdsbidragen från staten och istället använder dem till skattesänkningar. Det tycker jag personligen är oacceptabelt. Tack Fredrik för din spännande presentation. Tack. Tack Maja för de orden. Och det är en reflektion vi har haft. Ja, det var ju 11 kommuner som sänkte skatten i år. Som mellan sig delade de på ungefär nästan en miljard i pandemipengar i fjol. Och det är en reflektion vi har gjort då, att de får pengar och sen sänker de skatten. Jag kollade dessutom på om de har sparat på sina medarbetare, och det hade 10 av de 11 gjort. Jag lyckas inte hitta Pajalas budget. Apropå det digitala så kunde inte de har inte lämnats ut den än. Jag har frågat i alla deras olika medier. Men det, så, du var inne lite på det, Maja, men har ni någon reflektion där, både Maja och Fredrik, kring, men hur ska man göra då? Vi ser våra medlemmar flaggar för det här, man sparar på dem. Och när staten skickar in pengar och de går till skattesänkningar, hur ska man förhålla sig till det? Och hur ska man tänka kring det? Ja, om jag börjar då. Jag var ju inne och pratade på frågan. Jag tänker att man behöver använda sig av erfarenheter i de här frågorna. Titta på de områden där det historiskt inte har fungerat. Där är ju förebyggande insats inom socialtjänsten typiskt ett sådant exempel. Och också konstatera att det är ganska många kommuner som går åt ett annat håll, även om man säger att det är bra att gå den här vägen och jobba på det här sättet. Och det är klokt för det även långsiktigt. Men dit har man ju inte tagit sig. Och då tänker jag att som Maja sa, jag tror faktiskt att lagstiftning är enda vägen vad gäller den typen av frågor som inte är några stora valvinnare på kommunal nivå, men som är helt avgörande för att medborgarna ska få en dräglig tillvaro. Jag tror också att lagstiftning är en viktig del. Jag tror också faktiskt att från statens sida behöver vi höja tonen lite kring de generella statsbidragen. Vi tittar ju just nu exempelvis på äldreomsorgsbidragen, möjligheten att kräva återbetalning om det inte går till äldreomsorg. Det här är ju extremt rimligt. Alltså vi har jobbat väldigt mycket med generella statsbidrag under väldigt många år. Jag ska inte sitta här och säga att vi är vid vägs ände från generella statsbidragen, men jag tror att vi behöver ifrågasätta en del av premisserna kring generella statsbidrag. Vi behöver ju ha, alltså avsätter vi välfärdspengar behöver de gå till välfärden. Det känns väldigt grundläggande, och det tycker jag är en intressant politisk diskussion som blåser upp allt mer. Intressant. Om man blickar lite framåt då, Fredrik och Maja, du var inne lite på folkhälsan, Maja och Fredrik. Om man kollar på demografin och liksom utvecklingen, hur ser det ut? Kommer det behövas mer eller mindre pengar i den här sektorn? Jag tror ju att en del av de här kommunerna som sparar pengar just nu gör det därför att de är väldigt stressade över att det kommer att kosta mer för dem framöver på grund av den demografiska utvecklingen.
och att man helt enkelt lägger pandemipengar i skattkistan. Mm. Det var inbilla mig i alla fall, utan att ha det bekräftat. Mm. Delar du den bilden, Maja? Ja, jag tycker att det är en intressant fråga. Jag tänker att vi behöver SSRs röst där faktiskt för att lyfta den frågan om vart tar pengarna vägen. Jag tycker också att vi håller ju ögonen på folkhälsofrågan. Jag har ställt frågan till Johan Karlsson många gånger, Folkhälsomyndighetens generaldirektör. Liksom hade det varit bättre att ha ett smalt smittskyddsinstitut som vi hade för 10 år sedan? Han är väldigt övertygad om att det inte hade varit det. Alltså han tror att vi har haft möjligheten att se lite brett på folkhälsan i Sverige ihop med smittskyddet. Att det liksom ibland faktiskt är målkonflikter mellan smittskydd och folkhälsa. Skolstängningar är en sån här fråga. En annan fråga som vi har haft ögonen på lite grann är ju alkoholkonsumtionen. Där preliminära bedömningar tyder på att alkoholkonsumtionen faktiskt har minskat i Sverige under pandemin. Å andra sidan så finns det en oro för att storkonsumenter har skalat upp sin konsumtion och måttlighetsdrickare har skalat ner. Så den där typen av information, jag tänker att du lyfter också det, Fredrik, i din presentation. Alltså hur får vi information om den sociala statusen i Sverige i det här ganska skakiga läget och där vi ofta sitter och tittar på aggregerade siffror? Det tycker jag också är en jätteintressant fråga. Jag tänker också en personlig reflektion då är väl att ansvarsutkrävande kan ju bara ske politiskt och många av de här förändringarna sker på kommunal nivå. Så att, till syvende och sist är det också en fråga om att utkräva ansvar från sina lokala kommunala politiker. Så. Men nu har vi fått lite frågor här från publiken så jag tänkte vi tar några av dem. Och jag läser innantill här, jag tror att alla ser det här. Då är frågan: hur ser regeringen på att lagstifta fram ett större tvång för kommunerna att bedriva förebyggande socialtjänst? Är det en möjlighet och hur skulle den i så fall kunna se ut? Och det var någon fråga till dig, Maja. Absolut. Ja, men den här betänkandet Hållbar socialtjänst innehåller ju förslag på tvingande lagstiftning eller tydligare krav på förebyggande arbete, tidiga insatser och tillgänglighet. Och jag tycker att den är... Det är en väldigt spännande utredning. Den innehåller faktiskt väldigt mycket. Den kom lite mitt under pandemin och försvann lite i debatten. Jag kan nästan beklaga att den inte fått mer uppmärksamhet. Jag tycker att den innehåller många spännande förslag. Vi har fått in remissvar. Tack SSR för viktigt remissvar. Och jobbar med den just nu. Men den tänker jag är en viktig diskussion att hålla levande. Jag tror också att vi behöver SSR för att hålla diskussionen om hållbar socialtjänst och förebyggande insatser levande. Så där tar jag gärna emot er hjälp. Vill du tillgå att det är svårt för dig? Kan jag kanske? Nej, jag kan väl säga att jag håller väl med frågeställaren helt. Och vilket har framgått också i det här. Att jag tänker att det är det rationella sättet att gå tillväga. Jag har svårt att se någon annan väg. Jag var ju en av utredningssekreterarna i den utredningen också, så jag har just stött och blött den här frågan fram och tillbaka ganska mycket. Och det fanns ju en frustration bland oss i utredningen också om att direktiven gjorde att det inte gick att gå längre. Så att jag tänker att ja, jag tror att lagstiftning är enda vägen. Jag har en fråga till som är lite närliggande och den handlar om att vad är anledningen till att man inte kan ha öronmärkta pengar? Till exempel krav att man satsar exempelvis på förebyggande arbete. Och jag kan svara lite på den också då. Det är kul att jag kan bidra med någonting här. Men det här är en diskussion om generella kontra riktade statsbidrag. Där det finns ju alltid inom alla sektorer liksom att man vill verkligen styra vart pengarna ska gå. Men vi som förbund har också sett ett ganska stort problem med det här. För att det blir väldigt detaljstyrande av den kommunala verksamheten. Så att vi har inte heller varit, det har inte varit vårt förslag heller att man ska rikta pengarna jättetydligt. Utan någonstans måste det ändå handla om att kommunen själv ska kunna se hur det förebyggande arbetet ska gå till exempelvis. Men vi delar också analysen att det är lätt att det faller bort. Så att det är väl lite av ett dilemma tycker jag personligen. Jag vet inte om ni har något att lägga till där. Men jag tycker att det är ett intressant demokratiskt problem förstås alltid. Liksom hur mycket ska staten styra och hur mycket ska kommunen styra? Vi har självstyrande kommuner förstås. Och vi har den kommunala beskattningsrätten gör ju också att det liksom mycket ligger på kommunerna. Och jag tänker också att som kommun
vill man ju ogärna att staten har fingrarna för långt in. Det finns också många fall där kommuner och stat har olika politiska majoriteter. Och det är en intressant balans. Men jag tror, som jag var inne på lite grann, att vi har haft en lång politisk inriktning på generella statsbidrag under lång tid. Jag tycker vi ska ställa frågan om pendeln svängde för långt faktiskt, givet de här stora överskotten. Men följ gärna era medskick och SSR-synpunkter. Nej, jag håller helt enkelt med om vad ni har sagt i det här. Men kan man då hitta andra sätt att säkra det förebyggande arbetet? Vad finns det liksom? Det är liksom, för ett år sedan hade vi också ett statsråd här, då hade vi finansministern över, och hon fick också den typen av frågor. Hur gör man då när kommunerna inte gör det vi vill? Det är en väldigt vanlig fråga, tror jag, bland oss. Och även här har jag fått en till fråga som är: hur ser regeringen på slutsatsen från tillitsdelegationen? Riktade statsbidrag är problematiskt ur det perspektivet. Och det är lite samma slutsats där. Ja, det är väl en öppen fråga helt enkelt. Jag tänker att tillitsdelegationen pekar också på en fråga som anknyter, tänker jag, till Simon, till din fråga just kring professionens betydelse. Och det är någon slags, jag tänker att om man inte ska fastna så här generella eller riktade statsbidrag, för det är en fråga med många bottnar, så är ju ett av svaren att stärka professionernas ställning och se till att professionerna har förstås både ekonomiska möjligheter men också kunskap och inflytande, så att man kan använda sina professionella bedömningar. Och där tänker jag, finns det ju en väldigt stark uppslutning, upplever jag egentligen, mot alla professionerna i socialtjänsten kring hur förebyggande arbete är inte bara liksom bättre utan också kostnadseffektivt. Och det tänker jag är en kunskap som behöver in i kommunernas ledning, kanske ännu starkare. Ja, för det var åt samma håll jag var på väg i mitt svar. Att jag tror att den vägen man skulle kunna gå möjligtvis, om man nu tänker att det inte handlar om lagstiftning, så handlar det om vem som fattar beslut om vad. Och här kan man ju se skillnaden mellan hälso- och sjukvården och socialtjänsten, att båda verksamheterna är budgetstyrda, men inom hälso- och sjukvården så är i långt mycket högre grad, rättare sagt, det är professionen som tar besluten i enskilda ärenden, och också hur man ska arbeta och vilka metoder man ska använda sig av. Och så ser det ju inte ut inom socialtjänsten idag, vilket innebär att skyddet för socialarbetarna och för professionen gentemot politiken när man går in och skär i saker är ju svagare. Så att det finns ju verkligen en motsättning mellan socialtjänsten som en rättighetslagstiftning till vissa delar och till vissa delar inte, och en budgetstyrd verksamhet. Och där tror jag att det kommer alltid att finnas en spänning mellan det som har mest rättighetslagstiftningsdelar i socialtjänsten kommer att prioriteras före det som inte är det, på grund av att man styr verksamheten med budget fast det egentligen inte borde gå, eftersom det handlar om rättigheter. Och det är den balansen jag tror man måste hitta. Men ja, profession, stärka, ja, det skulle kunna vara ett sätt. Men det andra är lagstiftning. Vilka bra svar. Jag tänkte på en annan, du var inne på en fråga där pendeln har svängt, Maja, och jag börjar ju den här dragningen med att öppna om att om man kollar på sikt så har ju statens samhällskostnader för välfärd långsamt minskat. Men vår förhoppning är väl kanske att pendeln ska svänga där, och jag menar, jag läser, eller jag hör om de förslag ni har lagt redan, att det är ganska dyra förslag. Så svänger pendeln även där, att det här måste få kosta? Så finns det en sån uppfattning? Jag tänker att du berättade att ni hade finansministern hos er för ett år sedan. Och det är ju min bild att finansministern faktiskt i alla, trots att hon är en sparsam finansminister i alla sammanhang, understryker inte minst att äldreomsorgen kommer att kosta framöver. Och det är förstås socialtjänsten i allmänhet. Men vi har väldigt stora demografiska förändringar i Sverige. Vi har en äldreomsorg som är underinvesterad. Det har inte minst pandemin understrukit. Vi behöver kompetenshöjning i både socialtjänst och eller hela socialtjänsten, inte minst äldreomsorgen. Och vi har också en demografisk förändring. Och vi har också
tycker jag ändå ökande insikter om att det kostar att inte ha en bra socialtjänst. Alltså det kostar att inte ha förebyggande insatser. Det kostar alltså möjligheten till, om man frågar polisen, vad behöver ni för resurser för att jobba i utsatta områden? Då är ju polisens svar ofta så här, vi behöver liksom fler fältare. Vi behöver en starkare socialtjänst. Svaret på väldigt många av de frågor som vi brottas med just nu är ju en stark socialtjänst. Jag ser inga möjligheter att på samhällsnivå idka några stora besparingar på socialtjänsten. Tvärtom behöver vi investera i socialtjänsten. Så det, pennen svänger lite grann. Får se. Då får man rösta på, tror jag. Exakt. Nu ska vi se här. Nu har vi fått väldigt många frågor här, så jag ska försöka multitaska att också läsa dem medan jag delar ut dem. Och då är det en fråga om det handlar om medarbetare inom socialtjänsten och att vi har fått information om att vi är en samhällsviktig funktion. På vilket sätt kommer vi att få känna av att vi har utfört vårt arbete trots pandemins svårigheter och trots mindre tillgång till skyddsutrustning med mera? Kommer vi att förvänta oss ett bidrag till att kunna utbilda oss på arbetstid eller mer resurser för våra klienter? Och det är väl delvis en fråga för varje kommun då, skulle jag säga. Men ni kanske har några reflektioner där. Jag tycker att det är en intressant generell fråga, tycker jag, kring jag vet inte, många har, ja, det fanns en rörelse framförallt i andra länder där man applåderade sjukvårdspersonal och där vi i Sverige kände lite, men vi applåderar inte våra professioner, vi stärker dem, vi ger dem liksom vettiga arbetsförhållanden, en vettig lön och vidareutbildning. Och där tänker jag så här, där behöver vi hålla i den diskursen, att det var tack vare en stark välfärd vi klarade av pandemin, eller förhoppningsvis klarar av det eftersom vi är lite mitt inne i den. Men jag tänker att det är en viktig diskurs att driva för oss allihopa, att välfärden tog oss hit. Välfärden behöver också investera sig. Jag tänker att det ansluter till din tidigare fråga, Simon, kring är det tid för att satsa eller spara på socialtjänsten? Ja, jag tänker att utbildningsfrågorna generellt, de är ju större än vad de är för socialtjänsten också. Jag har haft kontakt med både kriminalvården och SIS, som jag också beskriver att de också har kommit efter kraftigt med de internutbildningar och kompetensutvecklingar. Alltså, man har helt enkelt pausat de här frågorna. Och det gäller ju naturligtvis fler än de som är berörda av våran sektor. Jag tänker att det här är en fråga som man inte kan kliva förbi när vi väl är över det här. Utan här måste man se till att komma i fatt. De som inte har fått de introduktionsutbildningar eller metodutbildningar eller annat som man behöver få dem. För annars så kommer vi att se ett kvalitetstapp inom alla de här verksamheterna. Vi ska börja runda av där, för lunchen är snart slut. Men förra veckan pratade vi om algoritmer. Och då kopplingen hit skulle jag säga att det är väldigt många kommuner som, när de vill spara pengar, då lägger de någonting på en robot eller en algoritm. Istället för kanske, det är klart att saker kan bli bättre om man automatiserar. Men ofta är det bara för att man vill spara pengar. Och sen så säger man till och med upp medarbetare, istället för att ge dem då mer tid för det arbete de utbildade att göra. Och hur ser ni båda någon koppling mellan den här sociala skulden och sparandet på det här och den här utvecklingen mot algoritmer? Det är en av mina hjärtefrågor, så jag slänger in lite här. Men jag vet att ni kommer på socialdepartementet. Så. Jo, men så är det verkligen. Det här är en jätteintressant utveckling. Vi följer med väldigt stort intresse. Jag sitter ju en utredning och tittar på frågan också. Men jag tänker, vårt perspektiv, vi har ju satsat väldigt intensivt, inte minst på digitalisering av äldreomsorgen från Socialdepartementets sida. Och då verkligen med ingången att det är en investering, inte en besparing. Och just att vi har, sen varför har vi inte digitaliserat socialtjänsten tidigare, ja, men det beror på att vi inte har liksom, sett den som tillräckligt, investeringar. Alltså, det finns inga metallarbetare som har tunga lyft i industrin längre. För att besvara deras kroppar har vi liksom infört olika typer av bärrobotar. Utan i vilka yrken finns de tunga lyften kvar? Ja, men det är undersköterskeyrket väldigt mycket. Och det är för att man inte värderat undersköterskors
arbetsmiljö tillräckligt mycket. Så det tror jag är för mig den viktigaste ingången här. Alltså vi behöver satsa på socialtjänsten, vi behöver satsa på socialtjänstens digitala arbetsmiljö. Väldigt många medarbetare i socialtjänsten lider av usla IT-system. Alltså vi slösar bort viktiga medarbetares tid på sinnessjukt dåliga system. Och det här har fortgått alldeles för länge och det behöver ta slut nu. För att vi behöver ha IT-system som stödjer professionalism, inte undergräver den. Och där är de algoritmer, tänker jag, Simon, som du lyfter, verkligen ett exempel. Algoritmens beslutsfattande kan vara ett stöd i arbetet, men det ska alltid understryka professionalitet, aldrig ersätta den. Och just det, inga möjligheter till storskaliga besparingar. Alltså möjligen kan man då i vissa fall använda medarbetarnas kompetens bättre. Man tänker äldreomsorgen, alltså såna här läkemedelsrobotar som spottar ur sig rätt piller vid rätt tillfälle. Ja, men ganska bra sätt att använda. Då behöver inte undersköterskan kanske vara där just när pillret ska ges, utan undersköterskan kan planera sin tid lite bättre och åka till den äldre när det finns liksom ett omsorgsvärde istället. Fantastiskt sätt att använda teknik för att understryka professionalitet. Men att använda teknik för att ersätta professionalitet, det är inte en väg som jag tycker är möjlig att gå. Vill du tillägga något? Annars så tror jag vi har en sista fråga från panelen innan vi rundar av. Ja, ta den. Jag tar den. Och då läser jag att vad är syftet med att införa en särskild äldreomsorgslag? Och det är väl då en fråga till regeringen. Och hur ställer sig SSR till det? Och det är väl en fråga till dig. Så med de sista orden sen så... Tack, det är en intressant fråga. Det här är ju en fråga som vi har funderat på under lång tid från Socialdemokraterna. Alltså hur kan vi lyfta äldreomsorgen? Hur kan äldreomsorgen få göra den resa som förskolan har gjort, talar vi ofta om. Alltså ge tydligare lagstadgade kvalitetskrav. Och där ska finnas någon typ av det som motsvarar läroplan för förskolan. Alltså någon typ av utvecklingsplan för äldreomsorgen. Och i det uppdrag som vi gav till Olivia Wexell i december ingår också frågan att titta på medicinsk kompetens i äldreomsorgen. Inte en enkel fråga, har ju diskuterats mycket men har ju aktualiserats verkligen under pandemin. Så det är syftet med lagen. Flera frågor till Olivia är relativt öppet ställda där hon ska undersöka möjligheterna. Men jag är förstås nyfiken på SSRs ståndpunkt i frågan. Ja, jag kan väl säga att vi har ju varit splittrade i den och är nog fortfarande splittrade i den här frågan. När informationen kom så kan vi väl säga att vi blev oroliga. Men blev lite lugnade av direktiven. För vad vi inte vill se, det är en separation mellan övrig socialtjänst och äldreomsorgen. Och det finns ju många skäl till det, men det kanske det enklaste är att man, det finns otroligt mycket vinster på att låta äldreomsorgen ligga kvar inom socialtjänsten. För social problematik är ju inte som försvinner med åldern, utan för att öka. Så, och det är ju ganska tydligt att se att pandemin visade ju att det behövdes göras någonting. Så att det är fullt begripligt att, tycker vi, att ni vill se över det. Men kommer ju att bevaka den frågan vad gäller att det får inte bli en för stor separation mellan äldreomsorg och övrig socialtjänst. Tycker jag att SSR bevakar frågan. Tack. Du vet vart du ska ringa. Och... vi kommer att skriva om den här antologin som jag flaggade upp för 40 minuter sedan. Där kommer vi också ta upp äldreomsorgslagen. Så att stay tuned. Så vill jag med det riktigt stort tack till dig, Maja Fjärstad, som kom förbi här. Och Fredrik för din rapport. Och till alla som har lyssnat och ställt bra och svåra frågor. Och trevlig lunch. Och ha en bra kongress allihopa som ska vara med eller kolla eller följa den. Tack så jättemycket. Tack snälla ni. Lycka till med kongressen. Hej då. Tack.